Dag 288. De hårdaste striderna fortsätter att äga rum i öster. Idag inledde ukrainarna en serie motattacker för att förhindra ryssarna från att etablera sina positioner på de nyintagna områdena i Jakovlivka och Bilhorivka, men även Berestove. De senaste rapporterna tyder på att motattacken var mycket intensiv och att ukrainarna till och med använde sig av sitt flygvapen, vilket de i öster inte tidigare gjort särskilt ofta. Som ett resultat av detta etablerade inte ryssarna sina positioner och situationen fortsätter att vara mycket flyktig, vilket är bra för ukrainarna. Igår berättade jag för er att genom att nå begränsad framgång i Bilhorivka fick ryssarna en möjlighet att besegra ukrainarna i Jakovlivka. Ryska källor hävdade att denna by var helt kontrollerad av ryssarna. Idag bekräftades denna nyhet åtminstone delvis av ukrainska källor som rapporterade om en ukrainsk motattack i denna region. För det första genomförde ukrainarna ett flyganfall genom att kalla in flera helikoptrar. För det andra rapporterades sammandrabbningar också på marken. Men det är oklart om en motattack inleddes från den norra delen av Jakovlivka eller utanför byn. Hur som helst betraktas byn nu inte som rysk kontrollerad utan som en gråzon. Vilket betyder två saker. För det första kommer ryssarna knappast att omedelbart kunna utveckla sin offensiv ytterligare. Och för det andra har ukrainarna en större chans att återställa kontrollen över den. Eftersom ryssarna varken etablerade sina positioner inne i byn eller rensade den. Detta är oerhört viktigt. Innan byn är rensad kan ryssarna inte riktigt använda vissa delar av byn för försvar, då det kan finnas miner och fällor. Ukrainarna känner i sin tur till placeringen av dessa fällor och kan utnyttja sin kunskap och försöka ta sig in i byn genom de farligaste delarna som ryssarna försöker undvika och därför lämnar sårbara. Samtidigt utbröt strider i Bilhorivka och Berestove. När det gäller Bilhorivka är kontrollen över den administrativa regionen inte alltför viktig. Förvisso kan man genom att kontrollera byn från skogen begränsa ukrainarnas rörlighet, men det gör det till en stor kostnad. På grund av geografin kan ukrainarna enkelt ge understöd till sina positioner i skogen från Vymika. Och att ha positioner i skogen ger ukrainarna en taktisk fördel. För det första är det mycket svårt för ryssarna att tränga in i detta område. För det andra ligger skogen på en högre höjd i förhållande till Bilhorivka. Allt detta underlättar ukrainska kontringar, som det också genomförde idag. Men detta var bara den första attacklinjen. Den andra attacklinjen öppnades i riktning mot Berestove. Tack vare det faktum att ukrainarna kontrollerar trädbälten som går längs järnvägarna och döljer alla rörelser i låglandet i Vymika kan ukrainarna lätt använda överraskningsmomentet när de attackerar Berestove. Ändå tror jag inte att huvudmålet var att etablera kontroll över Berestove. Det ser snarare ut som ett försök att få fast ryska styrkor på ett ställe medan ukrainarna genomför sin huvudsakliga operationer på andra platser. I detta speciella fall låser ukrainarna fast ryska styrkor för att förhindra flankattacker mot Bilhorivka och Spirne. Spirne var en annan aktiv zon idag. Här försökte ukrainarna pressa ryssarna från energianläggningar som ligger väster om vägen och några källor nämnde att denna attack var framgångsrik. Sammantaget blir frontlinjen norr om Bachmut hetare. Ryssarna försöker skapa taktiska vinster som de kan utnyttja för att skapa flera taktiska vinster eftersom de hårda striderna i den södra delen av staden kostar för många liv med för små framsteg. Ryssarna försöker undvika dessa dyrköpta strider om storstäderna genom att skära av kritiska markförbindelser, minska försörjningen och tvinga ukrainarna att ta ett steg tillbaka från sina positioner på egen hand snarare än att aktivt driva ut dem ur deras positioner. Än så länge fortsätter ukrainarna att inneha nyckelpositioner och tillfoga angriparna förluster. Så vi får se hur situationen utvecklas härifrån.